har vi från BF för nästa kamp. Handlar om seniorer i C-kategori 60 kilo. Vi har in the red corner, boxing for Poseidon's ABC England, Grant Webb. Och i blåhörna, boxandes för Valentina BC, Martin Levitis. Thank you.
Då har vi resultat i ring 5. Omedia Gunnare split decision i ring 5. Vi har vår vinnare, and the winner is in the blue corner, Martin Levitis Valentina Vincent.